guys, idag ska vi göra ett slime. För det, sist gjorde vi typ 3 slime, men ingen, eller 2 slime funkade ingenting. Men häng med på det. Det är vi hopp i rim. Börjar vi med. Raklödder. Men man måste skaka en stund. Ungefär mycket så mycket. Men vi visar det aldrig. Man ska ha lika mycket raklödder typ som en här bra. Lim. Mixi. Linsväska. Titta vad fin. Man ska göra ett varv runt skålen, men titta hur fluffigt och fucking fint. Förlåt för att det inte ser så bra. Jag använder ju fräkna för då ser man ju mycket bättre. Mixi mix. Får ni titta? Oh my god. Ni måste mixa en stund och ni måste arbeta med det sen. Det kanske blir partial. Nej, jag tror inte det. Titta vad fint det är. Man måste jobba med det lite. Och ta lite linsväska på händerna. Ja, hej då. Ta lite.